Idag är det dags att lära sig en klappramsa. Gå ihop tillsammans med en kompis. Vi gör det långsamt tillsammans. Ta upp händerna. Framsidan av handen mot varandra. Vänd. Klappa. Diagonalt. Klappa. Diagonalt. Klappa två gånger. Så kan man testa att göra det lite snabbare. Så ser det så här. Lycka till!